Mira möter en främling vid tåget av Learn Swedish with Short Stories. Om du tycker om videon, klicka gärna på tummen upp och dela videon med familj och vänner. Vi är mycket glada och tacksamma för ditt stöd. Tack! Efter berättelsen kan du testa dig själv med frågor och svar. Länken till videon med frågor och svar ligger under den här videon i beskrivningen. Kom ihåg, när du tittar på videon en andra gång blir det lättare att komma ihåg de nya orden och meningarna. Det är kväll och snöflingor faller sakta över tågstationen. Människor går fram och tillbaka på perrongen. Alla väntar på något eller någon. Kanske ett tåg, kanske ett möte. Snöflingor. Små bitar av snö som faller från himlen. Perrongen. En plats på en tågstation där människor väntar på tåg. Det är söndag den 29 december. Klockan är 7:50. Mira är på tågstationen. Hon har en svart kappa, en röd halsduk och en röd mössa. Kappa. En lång jacka. Halsduk. Ett tygstycke som man bär runt halsen för att hålla sig varm. I fickan har Mira ett julkort. Hon fick det i brevlådan för en vecka sedan. Mira vet inte vem som skrev kortet. Kära Mira, kom till tågstationen på söndag kväll klockan 8. Jag behöver träffa dig. Viktigt. En vän. Julkort. Ett kort som man skickar till andra människor för att önska dem en god jul. Viktigt. Något man måste tänka på eller göra. Klockan är 8. Tåget rullar in. Plötsligt ser hon en äldre kvinna som kliver av tåget. Hon har en röd kappa och ett stort leende. Mira! Vad roligt att träffa dig, ropar kvinnan. Mira går fram till kvinnan. Hon känner inte igen henne. Rullar in. Här i betydelsen kommer. Känner inte igen. Kommer inte ihåg något eller någon. Vem är du? Frågar Mira. Jag är din mormors vän. Jag heter Sera. Din mormor bad mig ge dig något. Hon ville att jag skulle ge det till dig personligen, säger kvinnan. Sera tar fram en present. Hon ger den till Mira. Varsågod. Mormor. Mammas mamma. Personligen. Ge något direkt till en person. Vill du sitta ner? Kom, vi går och sätter oss på kaféet. Jag vill köpa en kopp kaffe, säger Sera. Mira nickar. De går till ett kafé. Sätter sig. Tar plats på en stol, soffa eller något annat. Nickar. Rör huvudet upp och ner för att visa ja eller förståelse.
God kväll. Jag vill ha en kopp kaffe tack, säger Sera. Självklart. Vill du ha mjölk eller socker i kaffet? Undrar kassören. Nej, bara svart kaffe tack, svarar Sera. Och jag vill ha en kopp te tack, säger Mira. Vilken sorts te vill du ha? Frågar han. Grönt te tack. Okej, en kopp kaffe och en kopp grönt te. Det blir 70 kronor tack. Varsågod, säger Sera. Tack så mycket. Sorts. Olika typer av något. Här exempelvis svart te eller grönt te. Mira öppnar asken. Det är ett halsband. En silverstjärna. Hon lägger det på bordet. Din mormor hade alltid det här halsbandet på sig. Hon sa att stjärnan påminde henne om dig. Hon ville att du skulle ha halsbandet, säger Sera. Halsband. Något som man bär runt halsen. Stjärna. En form med spetsiga hörn. Mira tar halsbandet i handen. Det känns varmt. Hon tänker på sin mormor och känner tårarna komma. Tack. Det betyder mycket för mig, säger Mira. Hon känner sig varm och glad. Det blir en kväll som Mira aldrig glömmer. Tårar. Små droppar som rinner från ögonen. Betyder mycket. Något som gör en väldigt glad. Eller känns väldigt viktigt. Tack för att du tittade på videon. Hoppas att du lärde dig något nytt. Vi ses snart igen i nästa video. Ha det bra!